Här står jag med Astrons bräda Eclipse som finns i två storlekar. 11.0 på 250 liter och 10.6 på 190 liter. Eclipsen är en epoxylaminerad bräda men soft top. Det är alltså ett EVA-däck hela vägen runt kanten och under till är det ett slickskin som vi ska titta närmare på. Eclipsen är en riktigt bra prisvärd bräda. Otroligt bra pris från ett erkänt och bra varumärke Astron. Jag skulle säga att det inte finns någonting på marknaden som är likt i pris när du får så här mycket för pengarna. Det är en full epoxybräda. Och om man jämför denna till exempel mot en Airsup så är denna styv. Och det gör också att när man paddlar till exempel en Airsup som är, har lite svikt i sig. När man sätter i paddeln och drar ett stroke, ett paddeltag för att ta sig framåt så tappar det lite energi. Det är genom att brädan böjer sig lite. Medan som du har en epoxybräda och paddlar så är det direkt respons och du får mer fart, bättre glid och snabbare bräda. Du får även en mer manöverbar bräda och det beror på att man kan styra liksom kurvorna i brädan. Om man vill få den att till exempel svänga i lite vågor så kan man lägga in lite böj längst bak i tailen här. Och kanterna på brädan kan man göra lite skarpare. Och får man en lite skarpare kant så släpper den lite. Får du sätta fart på brädan så släpper den lättare från vattnet och får mer fart. Och likadant som ni ser här så är det lite böj på brädan här bak som man kallar tail rocker. Det gör att när man går bak på brädan och svänger runt den så är det lättare att svänga. Och även den här kan man köra i lite små vågor. Och då vill man ha lite kurvade bak så man kan svänga brädan lättare. En riktig US-box fenkassett. Och jag kommer tillbaka till fena lite senare. Och här är slickskinnet då som jag pratade om förut. Lite mjukt. Och den här brädan. Den här konstruktionen kan man se lite på boogieboards och så. Och det gör ju att den. Ja, skulle man ramla på den. Den blir lite mjukare att ramla på. Och sen blir den dessutom tåligare hela brädan när den har EVA-däck och slickskin. Om vi börjar framme så ser man att man har gummikår här framme. Och det är för att kunna lägga vattenbägare eller lite andra handdukar och så när man ska ut och tora lite. Även EVA-däcket gör ju att man kan sitta flera personer. Den här 11.0 är 250 liter. Då klarar den ju lätt en person på 100 kilo. Men även om man är två personer lite över 100 kilo i totalvikt. Riktigt skönt handtag. Det går in lite med handen. Väldigt lätt att få tag i den. Brädan väger ungefär 12 kilo. EVA hela vägen bak. Och längst bak här så är det lite högre intensitet på EVA som gör att när man sätter ner den så är den lite tåligare. Går inte sönder lätt. Det man ska tänka på när man har en sån här bräda och paddla med när man har EVA överallt, det är att det skrapas upp lite. En paddel kan man slå i så att det går en liten flisa. Det är inget som gör någonting för prestandan, men man ska vara medveten om det på en full EVA-bräda. Har man en hård bräda så får man lite scratchet på den hårda ytan om man har en vanlig epoxybräda. Och en airsup händer ingenting heller, men på en EVA-bräda kan det rivas upp lite och man kan gå förbi en buske och det kan fastna lite och sådär. Men det är ingenting som påverkar prestandan. Det här är ett komplett paket också så man får med paddel, leash och fena. Man börjar med fenan. En 10 inch lång fena. Gjord med plast och glasfiber i en mold. Riktigt styv. Det är så här bra fena är det inte ofta man ser i den här prisklassen. Man får med en leash från Astron. Riktigt skönt med neopren som ligger runt benet. Bra kardborre, deras brandade leash som de också säljer separat, korda leash, så den inte hänger och slänger hela vägen utan går ihop när man paddlar och ramlar man av så sträcks den ut. Och sen följer det med deras Style 2.0 paddel, aluminiumpaddel, tredelar. Den här går att ta bort och göra i tre delar, så man verkligen kan stuva undan den. En paddel ska man ju ha ungefär 10 cm längre än sig själv. Det man ska tänka på när man får en paddel från fabrik, det är de här skruvarna i det här klipset.
De sitter inte åt utan det går att snurra topphandtaget. Så man behöver skruva åt dem direkt. Det gäller alla paddlar som kommer från fabrik stort sett. Så man skruvar åt den, då sitter den. Så det här paketet i den här prisklassen med en riktigt bra epoxybräda. Bra vikt, bra konstruktion. Om man är ute efter en styv och lite mer bättre allroundbräda som du kan ha på plattvatten, hela familjen. Även lite i vågor. Så är det klipps från Astron. Vi har inte sett någonting liknande på marknaden som när du får så här mycket för pengarna. Som sagt, det finns två storlekar. Denna 11-0 skulle jag säga att 100 kilo och neråt. 10-6 är på 190 liter och där kanske man maxvikten ligger någonstans 90 kilo. Är man två personer kan man öka på de kilorna lite. Så man kan lätt vara 110-115 kilo på den här brädan med någon mindre person här framme. Någon lite större här bakom som står och paddlar. Och man kan även ha, om man är en familj kan man ha någon, något barn som sitter framme med en juniorpaddel och en vuxen som står och paddlar här bak. Så Eclipse från Astron, det är en fantastiskt bra produkt som vi tror vi kommer sälja väldigt mycket av denna säsongen.